Varmt välkommen till Studio ÖSK. Jag heter Marcus Birro, programledare och sitter här med framförallt Moskan Jansson. Läget? Det är bra. Ja. Själv då? Jo, men det är bra. Det är bra. Hur tycker du att det har varit så här långt fram tills där vi är nu med ÖSK? Vart ni, om man jämför med för ett år sedan ungefär? Jag tycker vi ligger bra till. Sen Axel kom in har vi ju jobbat på... Man vill sätta sin prägel lite. Och jag tycker att vi ligger längre fram i år vid den här tidpunkten än vad vi gjorde förra året. Så att det betyder kanske inte mycket att säga så. Det ska ju översättas i någonting på planen också. Men vi är på rätt spår. Och vi, jag tycker det känns bra. Men det är nu säger att sätta sin prägel, vad betyder det exakt? Vilken typ av prägel är det vi snackar om då? Men alla tränare har ju sin filosofi på något sätt. Och alla har någonting som de tycker att det här är extra viktigt för mig. Och, sen egentligen förra året, första säsongen, så har vi jobbat väldigt mycket med att sätta defensiven och göra det bra. Och för det så krävs ett hårt jobb och då vill vi ha en speciell karaktär på det laget som vill vara. Och det kanske är just det karaktären på laget, hur vi vill se ut, hur vi vill upplevas. Det är väl det som vi har jobbat mycket med. Och det tycker jag syntes under stora delar under förra säsongen. Och vi kan ta ytterligare kliv där. Och vi har väl... på något sätt försökt göra det vi gjorde förra året ännu mer och sen så implementera lite nya grejer där också. För det där är intressant tycker jag. Det är liksom om man kollar på liksom både nyförvärv men också lagbygget så finns det en viss lutning framåt. Så där. Men då ni jobbat med defensiven för några år sedan släppte in rätt mycket mål och så. Finns det någon konflikt i det eller liksom ser du mer på att det defensiva arbetet inkluderar alla, inte bara backlinje målvakt? Liksom? Nej men så är det ju. Lika väl som offensiven inkluderar mig som målvakt också. Exakt. Det börjar ju längst fram och avslutas längst bak om man pratar defensivt. Så att så är det ju verkligen. Sen så vet jag inte... resultatet förra året var att vi släppte in mindre mål än vad vi har gjort de föregående åren. Resultatet blev också kanske att vi gjorde lite färre mål än vad vi har gjort. Så det är klart att någonstans så blir... Man får ju ge... från något ställe och ta från något annat. Ja. Så vi kanske har kanske tog lite offensiv kraft och la mer på det defensiva. Och i år kanske vi kan hitta det som vi hade som stabilitet bakåt i offensiven också. Det skulle jag i alla fall vilja känna att vi tar steg och liksom lika konsekventa i det vi är bakåt ska vi vara lika konsekventa att göra framåt. Du känns ju som, både man läser om dig och sitter ner bara i några minuter nu och sådär, att du är liksom en fotbollstänkare, du verkar ha koll på läget, du kan uttrycka det sådär. Känner du någon gång att, men vad fan det här kan jag ju, du vet, när Axel kör något? Nej men jag tror att ju mer man spelar ju mer lär man sig. Och jag har varit i klubben nu ett tag och har väl sett lite vad Axel vill ha ut. Och frågar du mig om vad våra 10 år ska göra fram så kan jag nog svara. Sen kan jag inte göra det på planen. Men jag tror att ju fler som vet vad den andra ska göra på planen ju lättare blir det att förstå. Men är det ovanligt skulle du säga i laget med det? Nej, det vet jag inte. Eller har de koll liksom? Nej, alltså det är många som är taktiskt duktiga. Ja. Det är långt ifrån bara jag som är det. Men jag tror att min spelförståelse är en del av att jag är det jag är idag. Ja. Och jag tror att jag har levt mycket på det. Jag har aldrig varit den som är... bäst i styrketester eller bäst i de fysiska delarna. Det har jag fått jobba med väldigt mycket till. Så jag tror att den taktiska delen har varit min styrka länge. En grej som man, om man liksom lever i den svenska fotbollen från det håll jag kommer då, alltså media och rapporteringen och sånt, så är det ju, det är en viss, vad ska jag säga, slagsida åt anfallsspel. Vilket jag kan tycka, jag kommer ju från italiensk fotboll och mycket och där premieras ju försvarsspel på ett annat sätt. Det finns ju klassiska bilder, den där Bonucci, du vet, Chiellini, Buffon och de där. Kan du uppleva det liksom att när de firar en räddning typ eller försvarsspel som om de har gjort mål lite grann? Att det premieras högre i andra delar av Europa? Tycker du att du får ni backlinje och du den uppskattning ni är värda? Eller får ni kämpa lite extra för de här jävla målskyttarna alltid ska glänsa? Ja men så är det nog. Jag tror att det är lättare för den breda massan att se ett bra mål än en bra försvarsaktion. Så att, vi får nog kämpa lite. Vi har lite uppförsbacke där men samtidigt så det är en av delarna som Axel vill jobba mycket med. Att se alla och berömma alla och att vi ska bli bättre på just de delarna att berömma också försvarsaktioner. Till exempel när någon blockerar ett skott eller om jag räddar en boll så att alla ser det och att det sprider sig någonstans upp på läktaren. Så att jag gillar ju det med den här passionen som de har mycket i Juventus har haft det som, ja men det har ju varit deras liksom ryggrad någonstans att försvarsspelet har varit grymt i många, många år. Så att det är klart att det skulle man kanske vilja se lite mer av men... Det är inte bara att vända på handen så att det ska göra så, utan det är ofta den breda massan och journalister och media som behöver se det också. Mm. Inte bara vi spelare och kanske de mest hängivna fansen, utan det är ju... Men det är ju brist på kunskap lite.
Ja, men jag tror eller att det handlar om förståelse. Jag tror att man pratar väldigt mycket och han har så bra spelförståelse. Mm. Då pratar man bara offensivt. Ja. Han ser den passningen, han släpper den bollen för han vet att någon kommer bakom honom. Man pratar egentligen nästan aldrig om defensiv spelförståelse. Vad är det liksom? Mm. Det är kanske just en sån sak att man ser det där extra som gjorde skillnaden bakåt. Är svårare än att se den skillnaden som görs framåt. Mm. Så att defensiv spelförståelse är någonting som man nästan aldrig tar upp. Och där kanske vissa ligor och vissa länder ligger längre fram än andra. Mm. Och det är ju kanske en sån sak som är svårare för den breda massan att se. Man borde köra någon sån upplysningsfilm i någon mening. Alltså att fan lära folk vad det innebär med vackert defensivt spel. För det får ju lite sådär klang av att det skulle vara tråkigt. Att en god defensiv, sånt som alla vill att man ett slag ska vinna. En av grundstenarna i en förutsättning för att vinna det är att man håller tätt bakom. Mm. Ja, men ja, så är det ju. Och ett klassiskt, men ett exempel är ju Lagerbäcks syn på fotboll. Liksom. Ja. Att han har sagt att man måste balansera upp offensivt med defensivt. Man pratar procentsats hit och dit och säger vad man vill. Och det kanske inte är lika flärt att se ett defensivt bra lag som det är att se Barca i sina bästa dagar. Eller de bästa offensiva spelarna i sina bästa dagar. Men det är också en sån sak som jag kan förstå det. Det är roligare att se när någon sätter upp den i kryssen när någon blockerar ett skott och den går upp, rakt upp på läktaren. Liksom. Mm. Men som du säger så skulle man kanske vilja att fler såg den delen också. Vad gillar du själv? Alltså hur skadad är du av din position när du kollar fotboll? Det finns dagar då man inte är så skadad och så finns det dagar som man bara kliar sig i huvudet när man kollar på matcher. Hur då menar du? Nej, men alltså, man kan sätta sig ner och slökolla på en match och bara liksom dra sig med i stämningen på något sätt. Ja, du kan göra det fortfarande? Ja, det kan jag göra. Ja. Men, och sen så finns det dagar då man kanske liksom ser det med ett kritiskt öga och ser att så här borde de ha gjort och så här. Och jag tycker det är tråkigt i alla tv-studier. Det finns ju aldrig en målvaktsexpert. Jag skulle vilja se att det finns någon där på Viasat eller på Simor eller någonting som är målvaktsexpert eller defensiv expert som kan just upplysa de här sakerna. Mm. Och, fan, det är en poäng då. Vi hade ju Hedman innan han... Ja, exakt. Ja, men det är bara att ringa. Jag ställer gärna upp på Champions League-kvällar. Jag åker gärna till Stockholm och sätter mig där. Det där är ju så alltid första steget i media. Brukar jag vara första steget bort från... Det vill vi ju inte. Det tror jag inte. Det går nog att kombinera. Men det har du sådana planer? Skulle du vilja? Liksom, du vet. Nej, alltså, jag har ofta sagt att det borde finnas. Men att jag ska vara den som gör det, det har jag aldrig sagt. Men absolut. Mitt nummer är offentligt. Det får att ringa. Slå en signal till Oskar Hansson om du vill snacka lite försvarsspel och målvaktsspel i Viasat eller någon annanstans. Nej, men alltså, jag tycker om alla som tycker om fotboll och alla fritt att tycka och tänka så. Men man ska ta ett exempel var... Häromdagen då när United mötte Juve och Erik Niva sitter och säger att Buffon... det är klart att det var ett misstag av Buffon att göra en sån sak som när han tappade skott och Lukaku la in returen. Men så tar man upp en bild på från en match 6-7 år tillbaka i tiden mot Bayern München borta när han gör en liknande räddning som inte är en tabbe utan det är en räddning som går till en retur som gör att Bayern är mål. Och så sitter man och säger att han har gjort misstag. Ja, men alla har gjort misstag. Du kan ta upp världens bästa spelare och säga att de har gjort misstag. Och nu går tillbaka 6-7 år i tiden. Mm. Buffon är den målvakten som har kanske vunnit mest av alla målvakter i hela Europa det senaste decenniet. Och då sitta och gå tillbaka. Jag tycker om Erik Niva. Jag tycker att han är fantastisk. Men jag blir arg när jag ser en sån sak. Mm. Att man går tillbaka och visar ett misstag för 6-7 år tillbaka i tiden. Det är liksom, för mig är inte det... Det är inte värdigt Buffon på något sätt. Utan han är ju fantastisk och har varit en fantastisk målvakt under... så lång tid och liksom är fortfarande målad på världsnivå trots att han är 41 år tror jag. Så att just en sån sak som en sån respekterad journalist och duktig tyckare som Erik Niva är att han sitter och säger så, det bara för mig bevisar ytterligare att defensivt. Men känner du nästan ifrågasatt som alltså ditt skrå liksom? Ja, men lite nästan liksom att man pratar alltid, ja men jag säger inte att man aldrig pratar om defensivt men det blir så pass mycket mer det offensiva är så pass mycket mer värt att illustrera än det defensiva. Och det kan jag tycka är lite irriterande. Gianluigi, är det en förebild förresten? Jag har väldigt svårt att säga förebild och sådär. Men jag tycker att han är ju en fantastisk människa. En fantastisk person som har haft en fantastisk karriär. Så att det är svårt att inte tycka om honom. Jag minns faktiskt första matchen han gjorde. Eller inte, men när han slog igenom i en match. När han spelade för Parma mot Milan. Mm. 0-0-94-95 där. Det är inte de så största upplevelserna. Du vet, de bombarderade i 90 plus till. Liksom. Mm. Har du några sådana här målvakts... Alltså rent hur du spelar, hur du är som målvakt. Har du kollat på andra målvakter? Eller hur gör man liksom? Jag tycker det är svårt att säga att jag vill vara som en målvakt. För jag kommer aldrig kunna vara den personen. Varken fysiskt eller mentalt. Liksom så. Men sen,
När jag började titta på målvakter så var Schmeichel, Peter Schmeichel då, ändå en härlig karaktär. Så det gjorde väl någonstans att man tyckte att det var kul att vara målvakt också. Så men den där karaktären, ja förlåt. Nej, men sen började inte jag stå i mål förrän jag var 13 helt. Jag spelade mycket ute där. Men Schmeichel var ju någon man såg och någon som liksom syntes som målvakt. Så han var väl den första så som jag såg upp till. Det kommer så att du började ställa dig mål då om du började ute? Nej, jag var nog för långsam. Jag kom på det ganska snabbt. Att jag var ingen, liksom, jag var ganska duktig ute, liksom, bra på huvudet. Och, men inte sämre än någon annan. Ganska stor för min ålder. Så att det började ju spela mycket ute. Men någonstans där 12-13 så kände jag att det här är nog min grej. Liksom, målvakt, och då blev det så. Ja. Man kan ju säga det med karaktär. Det är ju intressant, för det är ju lite grann som rockband och trummisar. Målvakter, det är lite liksom sådär. Ja, men lite så. Vi står där bak och... Nej, men det är speciellt. Alltså, men vad är det för fel? Liksom? Eller vad är det för... Nej, men det är den där klassen målvakter är galna. Och... Men är det så? Eller är det... Jag vill ju inte tro att det är så egentligen, men det är speciellt. Ja. Du blir ju liksom bedömd på dina misstag. Det är väldigt sällan man blir bedömd på sina absoluta topprestationer. Liksom. Men jag träffade Bertilsson i ett annat sammanhang på en podd. Fantastisk människa och fotbollsspelare på alla sätt, men jag kan inte se honom som målvakt. Nej, och det är kanske så att alla kan inte liksom, bli målvakt. Nej, men det är ju så. Kan man inte lära och liksom någonstans stå ut med att det är utsatt, så ska man nog inte stå där. Sorry. Vem, förutom du själv, och om vi tar några andra sådana svenska målvakter som du kan tänka dig liksom, har gjort det bra? Och sådär. I allsvenskan, ja. Tycker du? Det finns ju jättemånga bra, och jag tycker det är kul att det är många som är unga som är på G framåt. Mm. Jag tycker Johan Dahlin är en väldigt bra målvakt i Malmö. Mm. Jag tycker att han är men lugn och gör inte någonting som man inte ska. Utan en väldigt stabil målvakt. Jag tycker det var väldigt kul med Oskar Linnér, att han tog sig tillbaka från den mörka säsongen han hade och sen så vann ett SM-guld på det. Så att, det finns många som är duktiga, men jag är imponerad över Linnérs mentala styrka att komma tillbaka. Hur mycket mentalt är det egentligen att måla? Alltså, hur mycket sitter upp i huvudet? Väldigt mycket, tror jag. Mm. Det finns nog många som har haft egentligen egenskaperna till att bli riktigt, riktigt bra, men som inte pallar mentalt. Och det är ju, mentalt, det kan ju vara på planen, men det är lika mycket att vara hel och frisk liksom, och ha den karaktären och orka göra saker som är tråkiga, men som behövs göras. Vadå för grejer? I träningen? Ja, men och veta vad som är bäst för sin kropp liksom, för att hålla och inte åka. Ah, Nangolang-grejerna? Ja, men lite så. Så att det är också en egenskap som man inte pratar någonting om, att vara skadefri. Och vad det är nu. Det är precis, för det där är intressant. Jag hade väl en annan sammanhang. Jag har träffat många olika sammanhang. Jag har träffat många allsvenska spelare i olika sammanhang. Och väldigt få av dem vill gå in på exakt hur jävla psykiskt nedbrytande är att åka på en skada. Fan, de blir liksom förstörda mentalt mer eller mindre. Men det är svårt att prata om det. Varför är det sällan, varför kan man inte... Nej, men jag tror att det är en väldigt mörk plats att vara skadad. Ja, fast mörka platser måste man ju lysa upp. Och ett sätt att göra det är att prata absolut. Om det. Absolut. Nej, men du är väldigt ensam. Du går ner själv på gymmet. Du kanske har någon liksom fyskille med dig. Och du vet att du är långt ifrån att spela. Och jag tror att just det här att känna att man inte kan göra det man har som jobb är väldigt jobbigt liksom. Och känna att för varje dag som du är skadad så tappar du på de som är på planen. Så jag tror att det är ju... Hur är det med fysisk status och själv nu då inför säsongen och så? Hur känns det? Det känns bra. Ja. Jag har ju jobbat på det här sättet som vi tränar nu i nästan... Ja, det blir över 10 år sedan jag har flyttat till England ungefär. Så att, jag tror att det är också en del av att jag kan ha spelat mycket och vara skadefri. Att jag tränat på väldigt liknande sätt en väldigt lång period. Så jag vet exakt var gränsen ligger. Och hur hårt jag kan pressa mig själv i vissa lägen. Så att, jag tycker det känns jättebra. Vad skulle du säga att du är i livet då? I största allmänhet. Du har ju liksom äventyr bakom dig. Du har ju massa kvar framför dig. Funderar du något på vart du är liksom, och vart du vill och vart du ska? Eller är du nöjd där du är? Hur känner du liksom inför? Nej, men nöjd har jag aldrig varit. Det är en bra början. Ja, nej, men det är svårt att säga. Det... Man kan bli liksom också... Man kan missa en del sköna grejer som händer i livet för att man inte riktigt ser dem. Om man aldrig blir nöjd. Absolut. Det kan man av erfarenhet. Nej, men fram tills Charlie kom, då var jag 24. Så var jag nog väldigt mycket att... Jag var nog inte så mycket här och nu. Utan tänkte väldigt mycket på vad som skulle hända. Liksom, och, han tvingade den lite. Ja, han tvingade ner mig på jorden lite. Och sen så kom lilla syster Hailey bara 1,5 år efter. Så de har ju hjälpt mig väldigt mycket om att vara här och nu. Liksom. Det går inte att sväva iväg för att... Gör man planer så kan man ju se tusen på att någon är sjuk eller någon... Så kommer februari in där. Ja, men exakt. Vad bra det har fått en ny innebörd i år kan jag säga. Ja. Så att sen, ja, med 25 års ålder så tycker jag att jag har landat mer och kunnat jobba här och nu. Ja. Och
de har ju någonstans gett en perspektiv på att fotbollen är inte det viktigaste. Utan det är ju ändå familjen. Och det betyder inte att fotbollen är mindre viktig, men det finns någonting som står över det. Mm. Exakt. Och det, många pratar väldigt mycket om att man har barn, då är det fick mig att landa. Men, och det, är svårt, det var svårt för mig att förstå innan jag fick barn själv. Mm. Men jag tycker att det har varit väldigt positivt för mig på många sätt. Dels för att kunna släppa fotbollen när man kommer hem och bara vara pappa. Och sen så att... ja, men, ett misstag i en match, det spelar ingen roll, för de kommer ändå springa och tycka att det är kul när man kommer hem. Och ja, det är väldigt härligt. Så att just nu så tänker jag inte så mycket på ett halvår framåt eller ett år framåt. Jag försöker bara ta varje dag som den kommer. Och jag tycker att förra året var en väldigt bra säsong, och kan jag upprepa det så, vem vet, det kanske kommer större erbjudanden i framtiden, eller så gör det inte, men jag är rätt så nöjd som det är nu. Jag är bara kort, men jag tänkte också på lite grann där som du är inne på nu då. Det är ju liksom, jag är ju gammal. Du är mycket yngre än vad jag är, men du är samtidigt liksom i fotbollsvärlden. Den blir ju mer och mer ungdomsorienterad, kan man säga. Ju yngre du är, ju bättre är det hela tiden nästan. Målvakt är lite undantag. Din soffan VM, fan, han var 40 tror jag, för Italien. Exakt. 82 där. Är det något du tänker på de här minuterna när du släckt lampan innan du somnar? Att fan, jag var liksom, okej, jag är så här gammal nu, men jag har kanske bara... Eller är det verkligen... Du klarar det liksom, att tänka här och nu hela vägen? Nej, men jag känner inte den pressen eller stressen nu. Gör jag inte. Om du frågar mig om 4-5 år kanske. Men som det är just nu så känner jag att jag är... men så bra som jag är nu har jag aldrig känt mig. Nej, egentligen. Och du blir bättre och bättre. Ja, och då kan jag känna ett lugn i det. Liksom, och, men jag jagar ingenting egentligen längre. Utan jag tycker att det är väldigt kul att spela. Och... Med det sagt så är det inte så att mina ambitioner har dött, utan jag har fortfarande ambitioner om att spela i större ligor och i större klubbar kanske, men jag jagar inte på samma sätt som jag gjorde förut. Jag känner inte pressen att jag måste göra det, utan om det kommer så kommer det, och då tycker jag att det är jättekul och då får man ta det därifrån, men det finns inga måsten just nu, utan jag tycker bara att det är härligt att vara här nu. Fan, det är en bra plats att vara på det. Avslutningsvis då, vad tror vi om Örebro inför säsongen liksom? Vad är känslan, ärligt talat? Alla vill ju, alla hoppas, alla liksom, du vet, försöker. Hur känns det? Vad tror du? Jag tror att allsvenskan i år är väldigt svårt tippad överlag. Nej, riktigt. Det finns många lag som har värvat stort och kanske inte fått bitarna på plats. Vi fick in en spelare igår i Agon som ska in i gruppen, och vi är inte klara som lag. Det är vi absolut inte, men vi har en stabil grund att stå på och vi vet exakt vad vi ska göra. Så att jag tror att när vi väl får alla pusselbitar på plats och alla känner att man kan gå för 100%, då kommer vi vara väldigt obehagliga för många, många lag. Och jag tror att kan vi få, som jag sa, den här offensiva, kan vi få det lite mer på plats och vara lite mer konsekventa där, så kommer vi göra mycket mer fler mål. Och någonstans så måste vi ha som målsättning att släppa in ännu mindre. Så att jag tror att ÖSK kommer, det kommer inte vara en rolig match att se fram emot i Allsvenskan. Utan många lag kommer nog frukta att komma hit, och vi ska bara tuffa på och göra det. Vi ska ta en match i taget och en vecka i taget, så kommer det bli bra. Är du den som dirigerar i försvarsspel, eller vet de om hur de ska spela utan att du står och gapar på? Nej, men vi har en bra grund. Sen så, jag ser bra där bakifrån. Jag gapar mycket. Lyssnar de på det? Ja, finns det någon jag tycker som... att de är ganska bra på det. Okej. Okay. Vissa lägen. Nej då, men alltså det är kanske en av mina styrkor, just kommunikationen, och det hör väl ihop lite med spelförståelse, tror jag. Så att jag tror att de känner att jag skriker på dem bakifrån, så jag hoppas att det är konsekvent också, att det är, eller vad heter det, att det hjälper, att det inte bara är skitsaker man säger. Så att jag försöker vara lite chef där, men det är inte bara jag. Micke är bra på att ta ansvar där, och vi är många som drar åt samma håll, så att jag försöker göra min del, jag försöker göra många andra bättre, så får jag ut mycket av mig själv också. Det där sista då, bygga ett lag, vad betyder det? Det är naturligtvis bilda en grupp också, men också på plan och så. Hur mycket arbete läggs det på det vid sidan av plan att bygga ett lag, liksom, när vi inte har det fotbollsmässiga? Att få ihop en grupp och så, hur känner du? Nej, men det är jätteviktigt, och jag tror att trivs man när man är på varje dag och tränar, så tror jag att man får ut mer av varandra. Så att det här med att ha ett lag som fungerar utanför kritan är jätteviktigt. Och... Det tror jag inte alla som tänker på som supportrar eller fans kommer att kolla. Det är liksom, där är gruppen. Sen vad de gör annars, men det ska funka där, och då måste det funka där för att det ska funka där. Ja, exakt. Nej, men vi är inte högst i näringskedjan. Vi kan inte plocka vilka spelare vi vill. Men vi vet att få ut max av alla som vi har här, så är det mer värt än att ha en spelare som kanske går på 90% och inte trivs.
Så att för oss är det jätteviktigt. Och... Men skit i det där med näringskedjor. Alltså fan, jag kommer att ta en koppling. Italien vann VM 06. De vann VM med Gattuso och Materazzi i laget. Ja, det är ju inga fotbollsspelare. Nej, men det är det jag menar. Och just därför så är det viktigt för oss att få ut max av alla vi har. Vi kanske inte har den bredden som alla har, men vi kan ha absolut kvaliteten som alla andra har. Så att kan vi få hålla oss skadefria och hjälpa varandra vara bra, då kommer det bli riktigt bra. Då kommer det vara stor skillnad på förra året. Bra. Stort tack, vi ska släppa iväg. Du ska ner och träna nu. Tack. Stort tack för att du tog dig tid och varmt lycka till i fortsättningen. Och så hörs och ses vi. Det gör vi. Tack så mycket. Tack.